Det är verkligen sant, Cyprian. Hon ser ju precis ut som vem som helst av de tjejer vi brukar hänga med. Varför blir inte de utsatta och trackade? Hon ser ju precis ut som vem som helst här inne. Varför plockar vi upp just henne? Varför plockar vi upp just dig? Varför blir just du syndabock, hackkyckling? Har det blivit en vana, ett mönster? Har ni sett någon liknande tjej? Tror hon att man ska känna någon slags medlidande med henne? Ingen tittar på mig eller säger något till mig. Det är som att jag inte finns. Magen knyter sig på mig och jag mår plötsligt fruktansvärt illa. Det finns ingen jag kan prata med. Ingen alls. Jag vill bara ropa ut allt. Skrika tills luften i mina lungor tar slut. Jag vet att ingen kommer att lyssna, så det tjänar ingenting till.